Inom Vilhelmina Folkets hus så har vi jättemånga olika verksamheter. Vi har framförallt en biograf, vi har en bowlinghall, en kafeteria. Sen har kommunen även en simhall och ett bibliotek. De förutsättningarna som vi hade tidigare, det var att det läckte väldigt mycket energi. Och vi hade skyhöga energikostnader. Men vi hade inga konkreta lösningar. Vi var jätteglada när EcoClimb kontaktade oss och berättade om det här energiprojektet. Vi ville absolut hoppa på tåget och ville inte missa den här resan. Vi har gjort ett antal åtgärder i fastigheten. Vi har borrat bergvärme. Vi återvinner energi ur spillvatten. Vi använder energi- och solfångare för att ta vara på solenergi. Och vi använder komforttak och komfortkyla för att flytta energier i fastigheten. Och det här har gjort att vi har kunnat minska andelen köpt energi för uppvärmning med upp till 70%. Genom de här nya styrsystemen som vi utvecklat i projektet har vi kunnat anpassa temperaturen och höja värmen i badhuset 2 grader vintertid utan att det påverkar den totala energianvändningen i fastigheten. Eftersom det är gemensam utgående avloppsstam så tar vi hand om allt spillvatten. Och i huvudsak så kommer ju största mängden från bassängerna i simhallen. Och efter det så har vi duscharna, restaurangen och toaletterna. Med den loggning vi har så visar vi att vi återvinner upp mot 95% av den energi som finns i spillvattnet. Och det är ganska stora mängder om man ser till hur mycket en fastighet förbrukar. Det kan röra sig om kanske 25-30% av en normal fastighets energiförbrukning som man spårar ut i avloppet. När man tittar på en sån här fastighet som är komplex, där man har mycket överskottsenergi och vill förflytta den, så gör man så att man tar hand om överskottsvärme från till exempel bibliotek via kyltak. Sen transporterar man det i rörstråk mot centrala värmeväxlare och kopplar in det mot värmepumparna så att man kan nyttja den energin som man förflyttar då från biblioteket. På samma sätt har man kompressorer till restauranger för kyl och frysar som ger väldigt mycket överskottsvärme som ofta bara spolas ut i ventilationen eller ut i friska luften. Den tar vi också om hand nu och återför till det här värmesystemet som vi cirkulerar i fastigheten så att vi kan nyttja energin på rätt ställe istället. Fastighetsautomation är en viktig förutsättning i ett sånt här projekt och det är för att vi har många delsystem som levererar in energi i fastigheten. Och om vi inte har kontroll på alla de här delsystemen så kan vi inte samnyttja energierna och på så sätt tappar vi mycket effekt. Så att ett överordnat system med en bra styr gör att vi kanske tjänar 20% till i energi. Det finns flera utmaningar, men kanske den största utmaningen är att få fastighetsägare att förstå möjligheten med den här tekniken. Man måste ha en helhetsbild och se var som man är överskott och var som man är underskott för att kunna nyttja möjligheterna med ny teknik och få en kraftig energibesparing. Det känns otroligt bra här på Vilhelmina Folkets hus. Fastigheten har blivit bättre, vi har fått bättre luft och bättre komfort. Att vi får vara en del av framtidens fastigheter med självförsörjande energi, det känns såklart väldigt spännande. Men framförallt så bygger det en otrolig stolthet.